Tjena! Isak här. Vlogg då, för första gången. Kom ut på lördagar. Ja, jag är här med... Jag är inte här med någon än, men... Min syster kommer snart, så... Jag är kattvakt själv än så länge. Ska se om jag kan hitta dem. Så jag kommer tillbaka när jag hittat dem. Tillbaka! Katten sitter där borta, äter. Det är Tiki. Silja Sissi där. Sissi är. Vad jobbar jag? McDonalds. Ba-da-ba-ba-ba, I'm loving it. Hon har fått nytt jobb. Quantum. Men hon har inte sagt upp sen. Det är väl lite nubbigt av henne. Hon måste gå och byta kläder snart. Så kan jag visa katten när hon sitter och smaskar i sig sin äckliga mat. Ja. Ja, men... Ja. Då syns vi när vi ska hämta... När vi ska kolla katter. Hejdå! Hej! Här är Celia. Hon sitter där och smaskar i sig. Tickis mat har något slag. Hennes mat är där borta. Celia? Celia? Varför äter du Tickis mat för? Svara mig. Varför äter du Tickis mat? Katter. Nu kan vi kolla på Tiki. Vi är Jack och jag. Vi är goda vänner. Fast vi är väldigt olika. Celia gillar att äta. Men jag gillar att spela på PlayStation. Vad fint du sjunger Tiki. Sjunger jättefint. Jag tror att man ska. Men jag tror att man måste gå. Nej, men det är alltså, jag kommer inte rädd. Du ska gå nu. Okej, chilla. Så ser jag så här. Vad fan tår. Jag ser det och säger det. Åh, Tiki. Jag vet att du filmar när jag äter. Okej, jag vill bara säga hej. Hej alla! Säg hej till YouTube. Hej YouTube! Okej. Kolla på Figgin och Whippet. På deras Herobrine Grace Moise. Länk i deras kanal i beskrivningen. Men vi syns på måndag. Hej då!